Nu är klockan upp 6:30. Jag vaknade nyss. Egentligen så har jag distansundervisning. Som sagt, distansundervisning, men jag ska till Västerås och ta bort min tandställning som jag haft 4 år, plus så har jag gjort en käkoperation. Så det ska bli så skönt att open up, open up, open up, open up. Cold as ice and Coca-Cola. Nu har jag sminkat klart mig. Och nu ska jag... Nu ska jag gå till köket och fixa något att äta. Och ni får ju såklart hänga med in till köket. Jag ska typ sätta undan lite här. Det blev 2 mackor med ost, ett glas vatten och nu ska jag kolla på serie och äta upp detta. Nu är klockan typ 8. Eller klockan är typ 7:45 och jag väntar på att pappa ska hämta mig. Jag har jeans, svarta jeans från Bermuda. Och sen har jag en tröja från H&M. Men nu väntar jag bara på pappa så vi kan åka, för jag äntligen ska ta bort min tandställning. Gud vad jag längtar. Nu har jag tagit ut allting, klockan är 11:30 och nu väntar jag på pappa. Och så fick jag information av en plastskena som jag ska ha på natten, och sen har de satt en tråd innanför mina tänder. Men nu ska vi hem och jag ska väl göra online-skol, distansundervisning. Nu är klockan typ 21. Nu är klockan 21 och jag ska
fixa någonting att äta, för annars kommer jag inte orka med matten som jag har distansundervisning på. Så nu ska jag bara äta, för jag börjar om typ 10 minuter. Jag ska äta hemgjord pizza. Okej, så här är. Jag har tagit bort min tandställning. De satt en tråd under. Och sen tog vi avtryck. Jag har fått en nattskena typ som jag ska ha. Och så. Men nu ska jag i alla fall äta pizza. Jag ska värma den i mikron bara. Så här ser vi. Okej, nu har jag matte. Och jag suger verkligen på matte. Jag äter pizza också. Och så. Ja. Nej. Okej, nu ska vi ha engelska, sista lektionen. Och jag har tagit chokladboll och äpplen. Nu är klockan typ 2 och jag ska gå in på Urskola för att vi ska kolla på serie. Så, Nu har jag... Men gud. Nu har jag... Jo, klart. Jag hann faktiskt med att vara med på 2 lektioner. Eftersom att vi har distansundervisning så hinner jag med det. Och jag hann med att ha matte. Snör det? Nej. Matte och... Nyss hade vi engelska och då fick vi kolla på en serie. Så nu är klockan 3 och vi har avslutat för dagen. Yay. Det känns så sjukt att inte ha någon tandställning längre. Och det sprider. Nu tänkte jag kolla på lite YouTube. Eftersom att jag är klar med mina uppgifter på idag. Vi har ju uppgifter imorgon också. Fast då är jag hotell och restaurang hela dagen. Gud vad det svider. Jag har ätit lite snacks. Jag åt äpple och chokladboll. Och så. Men nu ska jag kolla på lite YouTube. Så hörs vi sen. Nu är klockan 16:30 och jag tänkte kolla på lite YouTube nu. Det är så kallt. Det är så. Men jag ska i alla fall kolla på YouTube. Chilla lite. Och så. Men vi hörs. Jag vet att vissa gillar långa vloggar. Vissa gillar korta. Men jag gillar långa. Så jag försöker göra en ganska lång vlogg. Så. Men nu ska jag bara kolla på YouTube. Så vi hörs. Fisk, panerad fisk och hemmagjord klippt potatis. Och nu är klockan 17:50 och jag ska fortsätta kolla på YouTube.
Alltså jag är fett trött och klockan är typ bara 8:30. Nu kollar jag på Big Brother och sen ska jag väl kolla på en serie med mamma och där. Men jag ska sminka av mig, byta byxor och sen typ kolla här och sen typ sova. God morgon. Idag är den 24. Jag tänkte vlogga idag också. Idag har jag distansundervisning. Just nu äter jag frukost. Och ska kolla på Big Brother till vi börjar 8:30. Och sen fixa mig lite och sen... Och så. Ja. Plus så tänkte jag testa ett makeup hacks. Men gud. Nu ska vi se. Nu är klockan typ 8. Jag borstar tänderna och det. Och nu ska jag testa lifehacken. Och det är att man ska ha i tejp. Typ. Sätta den så. Egentligen ska man ha en genomsked, men jag har ingen genomsked. Jag hittar inte en. Och sen tar man en eyeliner. Den där var jag ny, den har jag inte. Jag tar den här Superstar. Den där typen var ju inte bra. Vi börjar om en halvtimme och då har vi hotell och restaurang hela dagen fram till egentligen 3. Jag vet inte. Någonting. Det ska vara ganska nära så jag kan ringa. Så, typ. Något sånt. Att göra en sån här. Gud, alltså fej, men jag slår vad om att det funkar om man har en typ som pixlar det. Men nu ska jag i alla fall byta om och sen vänta på min lektion. Så, ja. Klockan är 7:15 och jag har en
crop-toppad t-shirt från Monkey, en Adidas jacka och Adidas tights. Nu väntar jag bara på att jag ska få uppgifter av min lärare. Okej, nu har vi nyss haft online startup med vår klass där de berättar hur dagen ska vara och så. Och vi har yrk hela dagen, alltså så har jag hotell och restaurang och då ska jag få uppgifter på det. Och sen har vi en rast klockan 10. Och sen fortsätter lektionen 20 över 10. Sen har vi lunch 11:30. Sen fortsätter lektionen 10 i 1. Och sen klockan 2 lektionen fortsätter. Och sen har vi rast, alltså sådär. Ja, jag vet. Men nu väntar jag bara på att få uppgifter. Så, ja. Okej, nu fick jag uppgifter. Vi ska göra en meny med kyckling. Och så. Men jag ska lyssna på musik. Så, ja. Men vi hörs när jag har rast. Nu är jag klar för skolan och för distansundervisning och det har jag varit i typ en halvtimme. Vi slutar klockan 3 och nu är klockan 3:30. Och jag ska bara kolla på YouTube. Så jag tänkte faktiskt avsluta här. Hoppas ni gillar det här. I så fall tryck på tumme upp. Kommentera och prenumerera om ni inte gör det. Så hörs vi i nästa video. Hej då.